två, Hedvig Eleonora. Hon var prinsessa av Holstein-Gottorp och kom till Sverige då som 18-åring 1654. Och det här är naturligtvis, precis som i fallet med Johan och Katarina, så är det ett politiskt äktenskap. Karl den tionde Gustav behöver en fru. Han gillar inte danskar. Och danskarna gillar inte honom. Alltså så söker han allierade som ligger utanför Danmark. Och Holstein-Gottorp, som ligger då precis söder om Danmark, är ju så att säga fiende till Danmark. Och Sverige och Holstein-Gottorp ska på det här sättet liksom ringa in Danmark. Hedvig Eleonora föder ju väldigt snabbt ett barn, det enda barn hon får. Den blivande Karl den XI, 1655. Och som 24-åring så blir hon änka. Och hon lever ju sen som änka från 1660 fram till sin död 1705. Under en mycket lång period. Och det finns mycket, mycket, mycket att säga om henne. Ni kommer att höra lite mer om ni går till 1600-talsrummet sen. Men jag ska bara nämna två saker som är lite typiska för ett kungligt gemåls roll. Det ena är då, en roll man har, det är att man ska se till att barnen gifter sig lämpligt. Gifter sig strategiskt, politiskt strategiskt bra. Och hon har ju bara ett barn. Så det blir ju desto viktigare att denna Karl den XI då gifts bort bra. Och det första valet när det gäller Karl den XI faller på hans kusin, Juliana av Hessen. Och hon bjuds in till Sverige redan som barn för att uppfostras i Stockholm. Och det var ju också ett sätt faktiskt som inte var så ovanligt, att den blivande bruden kom till sitt blivande land så att säga redan som barn. För att uppfostras i den kultur som fanns där. För att inte vara så främmande den dagen som äktenskapet ingicks. Och Juliana, hon växer då upp vid hovet i Stockholm. Men det går inget bra. För att en vacker dag 1672, när Juliana är ute och åker i kaross tillsammans med sin blivande svärmor, drottning Hedvig Eleonora. Och de passerar palatset Makalös, mitt emot slottet för kronor, mitt i centrala Stockholm. Så börjar Juliana kvida, må dåligt, oja sig. Och inom några minuter så framföder hon ett barn. Sittande i karossen bredvid sin blivande svärmor. Och det här var ju naturligtvis oerhört misslyckat. Och det blir en fullständig skandal förstås. Och hon är numera helt olämplig som blivande brud till den svenska tronföljaren. Hon skickas ut på landet och barnafadern lokaliseras och han skickas utomlands och får försvinna. Och sen lever Juliana ett ganska ledsamt liv. Eller ja, det vet inte jag. Men alltså, hon, det blir ganska sorgligt för henne ändå i slutet. Så det här blir väldigt misslyckat för Hedvig Eleonora. Sen gör hon nya försök. Sen är det ju så att Karl den XI gifter sig ju så småningom av helt andra skäl med en dansk prinsessa, totalt emot sin mammas önskemål och även faktiskt egentligen emot sina egna önskemål. Det är helt politisk affär. Men Hedvig Eleonora ger sig inte. När hennes sonson, Karl den XII, blir 15 år och dessutom blir faderslös samma år och blir enväldig härskare som 15-åring, 1697. Då börjar man omedelbart tänka, han måste ju gifta sig snabbt som ögat. Och då finns det två läger. Antingen vill man att han ska gifta sig med en dansk prinsessa, sin kusin. Eller också, som farmor Hedvig Eleonora vill, han ska gifta sig med någon av hennes tyska släktingar. Och den här gången bestämmer hon sig att det ska vara hennes släktingar. Så hon kan vara säker på att det här ska vara väluppfostrade flickor som håller på sig ända fram till det att hon har gift sig. Och det här är att hon bjuder in den ena efter den andra tyska förstinnan. Deras förväntansfulla mammor kommer också med. Och de här paraderas liksom framför den här unge Karl den XII.
som inte så diplomatiskt till exempel vid ett tillfälle när hans kusin från Holsten Gottorp kommer in så säger han, men hon är ju ful som fan. det här sker ju liksom offentligt, va? Så den franska ambassadören, han snappar upp det här. Och han vill inte att Karl XII ska gifta sig med någon tysk prinsessa. Så han sprider det här över hela Europa. Så det blir ytterligare ett ny skandal. Och sen vet säkert många av er att Karl XII gifte sig ju aldrig. Så Hedvig Eleonora är egentligen totalt misslyckad när det gäller de här dynastiska förbindelserna. Men det var här hennes uppgift, va? Hon jobbar med det hela tiden. Andra kungliga gemåler genom historien har naturligtvis varit mycket mer framgångsrika. Men hon har betydelse, ska jag bara snabbt säga. Och det är det att hon blev alltså änka 1660. Då var hennes son 5 år gammal. Det var ganska långt fram till det att han skulle bli 18 och bli myndig. Hon hade ansvaret för hans uppfostran. Och under den här perioden, under 1660-talet och fram till 1672 när hennes son blev myndig, så försökte den svenska adeln att flytta fram sina positioner. De försöker förminska kungamakten genom att skapa nya regler. Och som mamma till den blivande kungen så måste hon kämpa emot det här. Och ett sätt som hon gör det på, det är att hålla tanken om en stark kungamakt vid liv hela tiden. Att inmata detta i sonen, att det här är fel det de gör. Alltså du har rätten till att vara kung och utstående. Det kan man bland annat se i hur en utsmyckade i taket och i flera av salarna så att säga, målar upp den absoluta statens välsignelse. Där liksom så kungen och Gud hör ihop. Och adeln har fasken inte med det att göra. De ska bara rätta sig. Och han blev ju också själv en väldigt stark anhängare av den absoluta monarkin. Och genomför ju också envälde i Sverige så småningom, 1680. Så i den meningen kan man ju säga att Hedvig Eleonora har stor betydelse i sin agerans.